Ja, nu kör vi. Ja, nu är vi här igen. Ja. Och i förra avsnittet så lovade vi ju att vi skulle gräva lite djupare i vad som är skillnaden mellan ett CRM och en Digital Engagement-plattform. Och vi ska i det här avsnittet inte prata om antingen eller, utan varför man ska ha båda och. Och vi kommer bli lite produktspecifika, lite feature and functions, men det är bara för att göra det lite mer tydligt i några av de här exemplen som vi kommer att ta upp här. Och för att börja så tänkte jag, finns det något enkelt sätt att skilja CRM och Digital Engagement-plattform så vi har någonting att bygga på i spaningen? Ja. Vi får ta det utifrån hur vi ser på det då. Det finns säkert många olika tolkningar av det här. Men det som vi brukar säga, och jag tror att vi nämnde det vid förra avsnittet här, det är att ett CRM-system håller koll på kunddata, historik, lojalitet, segmentering av kunder och så vidare. Vi kallar det för System of Records. Och en Digital Engagement-plattform i våran värld, den hanterar konversationen, interaktionen med kunden och den kanal som dessutom används för den interaktionen. Och då kallar vi det för System of Interactions. Kort sammanfattat. Men det var ju tydligt ju. Ja, vi får ju ofta frågan av våra kunder varför man ska ha 2 stycken olika system. De har suttit och tittat på, haft någon slags inventering över sina system och sett då att de har ett CRM som har en chattfunktion och så har de en Digital Engagement-plattform som också har en chattfunktion. Varför ska man ha kvar en Digital Engagement-plattform då ju? Det finns ju redan i CRM-et. Just det. Eller innan man upphandlar en Digital Engagement-plattform så kanske CRM-leverantören säger att de har vi också chatt i lösningen. Och jag tror ju så här, det här handlar ju väldigt mycket om vad är det för upplevelse man vill ge sina kunder. Vi pratar om digitalisering och vi pratar om att möta kunder digitalt och givetvis också göra våran affär eller våran verksamhet mer tillgänglig digitalt. Och då är det ju så att en del tror att men det har vi gjort det för att nu erbjuder vi chatt på vår hemsida så att våra kunder kan chatta med oss. En Digital Engagement-plattform, den har så otroligt mycket mer att erbjuda för kunder, företag och organisationer som faktiskt vill digitalisera. Där för det första så kan man säga så här, en del av plattformens funktion det är att kunna följa alla kunder som kommer till dina digitala kanaler och titta på vad är det de gör eller vad är det de försöker göra. Det vill säga vilket flöde finns de i. Och sen så kan du då också dela upp dina digitala kanaler och säga så här, de här områdena är mer intressanta och mer värdefulla för oss än andra. Givetvis är du en retailer så är det mer intressant att se till så att de kunder som är i checkout-processen fullföljer sin checkout. Det kanske är mer intressant att en kund som är på mina sidor och försöker göra någon self-service-grej lyckas med det än att kanske den kunden som precis har kommit till startsidan på den webbsidan. Så att kunna följa vad kunderna är någonstans, vad de gör för någonting, vilket eventuellt potentiellt värde de har. Och sen avgöra om det är dags att ta den här integrationen eller inte. Precis. Är det någon av de här kunderna som vi proaktivt kanske ska hjälpa? Och har vi möjlighet till det? Exakt. Och då handlar det också om att plattformen inte bara kan titta på vad gör kunderna i de digitala kanalerna. Utan man tittar också internt i organisationen och tittar på vilka resurser har vi tillgängliga just nu som skulle kunna ta den här interaktionen. Och eftersom man kan följa kunderna och se vad de är eller vad de försöker göra på de digitala kanalerna så har man också ett bra hum om vad den här kunden kanske behöver hjälp med. Så jag ska koppla ihop den här personen med någon som är duktig på att prata lån eller ska jag koppla ihop den här kunden med någon som är duktig på att prata aktier? Det kan vara en skillnad för en bank till exempel. Öppetid och bemanning och rätt kompetens från början. Precis. Och det här är saker som det är liksom core en digital engagement-plattform som i regel inte är CRM överhuvudtaget. Sedan så är det självklart så att om du kan koppla ihop, precis som du pratade om innan, kan du koppla ihop den här funktionen att kunna titta på kunder, se vad de gör, vilket potentiellt värde de har, vilken vi ska interagera med
och dessutom koppla det till ett CRM av exempelvis kunden är inloggad, ja, då kan vi addera ännu mer data och intelligens. Du var inne på vår förra spaning. Ja. Ja. Och sen är det dags för själva mötet. Och då kan jag ju tänka mig att tar man en CRM-plattform med en enklare chatt så har man inte lika vassa verktyg kanske för att genomföra mötet. Nej. Jättebra iakttagelse, och det är så här att det kanske inte alltid chatt är det bästa sättet att kommunicera när vi har en kund som är en digital kanal. Det kan ju vara så att vi kanske chattar, men vi kanske upptäcker under chatten att ja, men vi kanske behöver se varandra när vi pratar. Om det är en rådgivningssituation så adderar det trovärdighet, och då behöver vi kanske jobba med video. Jag kanske behöver dela någonting som vi har i vår organisation i form av content, men som inte vi vill lägga ut på våra digitala kanaler. Eller det finns inget naturligt sätt att ha det på. Då kan jag dela information, jag kan dela skärm. Och sen ett annat väldigt kraftfullt verktyg som vi nämnt tidigare, det är ju bland annat co-browsing. Ja, visst. Där jag faktiskt som handläggare, medarbetare kan guida runt kunden på våran webbsida eller i våran mobil. Det är ganska avancerade tekniker som kanske inte är prioriterade i en CRM-plattform som har så mycket annat att hantera. Men i en digital engagement-plattform så får det mycket mer fokus. Man lägger mycket mer resurser på de bitarna och de verktygen. Absolut. Och jag tror kanske inte att man har pratat så mycket om potentiella use case och hur skulle vi kunna använda de här verktygen på ett riktigt bra sätt i våra kundmöten. Och därför har man inte med det in som ett krav in i en CRM-upphandling heller. Och vi kan ta ett exempel som co-browsing. Om man pratar med många av de största CRM-leverantörerna så ställer man frågan så här: har ni co-browsing? Så kommer några säga, vad är det? Sen när du förklarar vad det är så kommer de säga, ja, vi har inte riktigt det, men däremot kan vi kan skicka länken till kunden. Och det betyder ju att om jag som kund säger så här: var någonstans har ni den här informationen på er webb? Och så säger jag så här, ja, men jag kan visa dig. Då ska jag själv som medarbetare surfa till rätt ställe. Jag ska kopiera URLen. Jag ska klistra in den i chattfönstret, skicka den till kunden. Kunden ska klicka på den öppnar upp ett nytt fönster. Om kunden sen då trycker på en knapp där och ställer frågan till mig: du, nu när jag gick vidare här i er undermeny så såg jag den här bilden. Då kommer jag sitta där som handläggare och säga, jaha, den ser ju inte jag. Kan du kopiera URLen och klistra in den och skicka den till mig? Så, alltså det blir ju ohanterligt. Va? Men det här ser man inte därför att man inte är medveten om att den här tekniken kanske finns, eller som man inte funderat över i vilka kundresor, i vilka kundmöten skulle detta kunna vara ett kraftfullt. Man förväntar sig nog ett mer avancerat beteende 2018 som besökare än att bara skicka länkar fram och tillbaka. Ja, absolut. Det låter inte effektivt. Nej, och dessutom skjuter du ju kunden upp i en ny tab, vilket gör att du lämnar ju egentligen platsen där interaktionen startade. Så det är ju en jättestor skillnad i just om vi pratar funktionalitet, och det här också med att du sömlöst kan byta mellan chatt, video, screen sharing, co-browsing och så vidare. Jag har inte sett det i CRM-plattformar. Intressant, Jan. Jag tror att vi håller där för denna vecka. Så ses vi nästa vecka med en ny intressant spaning. Ser vi fram emot. Härligt. Ja. Ha det bra. Kanon. Hej.